ibland när krampen släpper och man vågar andas ut. Bilderna försvinner av en pina utan slut. Efter 15 år i fängelse för något man aldrig gjort får man kika en sekund genom nyckelhålet till himmelrikets port. Det är då man vill få gömma sig och gråta som ett barn. När man jämför hur det med hur det hade kunnat vara. När man nu med dem han älskar, och det inte är för tidigt och det inte är för sent. Det är just när snäckan öppnar sig för att andas en minut och ingenting av allt man minns är vackrare än nu. Det är då man vill få gömma sig och gråta som ett barn. Och gråta som ett barn.